Fokan Motori, hur är läget med dig? Jo, det är bra. Hur känns det så här inledningen på Superettan, din första säsong på elitnivå? Det kunde ha varit bättre, men det kommer. För mig själv har det varit sådär. Jag tränar på och nu har jag fått starta senaste matchen och ska jag fortsätta. Vad har varit största utmaningen för dig med att gå upp och spela på denna nivån? Ja, det är en helt annan nivå faktiskt. Jag trodde det skulle vara nästan likadant som det var i division 1, men detta är en helt annan nivå. Det är mycket mer spring och fysiken är mycket bättre hos de flesta spelarna, så ja, det är nog det. Har du varit en liten chock för dig eller? Ja, det blev det. Men jag tränade på också, så försökte hålla upp min fysik också och försökte gå upp några kilo. Så är det kondition också som alltid kan förbättras. Du fick ju sitta på bänken första gången på väldigt länge i förra hemmamatchen. Hur kände du att du hanterade det? Det var bra att träna på. Det är Patrik som tar ut laget och det är den startuppställningen han började med då. Så, nej, det är bra att träna på. Jag försökte göra det bättre och på träningen och även på nu senaste matchen jag fick starta så försökte jag göra det bästa jag kunde. Vad känner du att du har utvecklat här under vintern? Känner du att du har tagit steg framåt i din utveckling? Ja, absolut. Annars hade jag inte spelat här jag spelar nu. Liksom. Och, nej, det är klart. Det är som jag säger. Jag tränar på och jag försöker och Patrik ser det och jag får spela så. Vad kände du kring förra matchen i Borlänge som tyvärr blev förlust, men hur upplevde du matchen? Det var en tuff match. Vi visste att vi skulle komma upp till ett tufft motstånd och de gillar att rulla boll och det var konstgräs också. Vi kanske inte är så vana vid det, men det var tufft motstånd och vi gjorde vårt bästa och, men fick inte hål i dem. Vi har tränat mycket på anfallsspel nu och avsluta våra anfall och förhoppningsvis ska det bli bättre nu på måndag. Så.